Skriften uppmanar oss att be ständigt. Den säger att vi är en heligandes levande tempel. En heligande bor här. När du och jag blir föds och blir frälsta så föds vi in i en direkt relation, en kontakt, en levande relation i bön med Gud. Där vi får gå in för tronen, in för himlens tron. Bön är inget önsketänkande, utan det är en kraftfull och kärleksfull relation med en levande Gud. Och den här säsongen av Strömmar ska vi tala om just det, bön. Vi ska rusta dig och uppmuntra dig och utmana dig och ge dig kraftverktyg till bön som förvandlar ditt liv. Så välkommen till Strömmar. Välkommen till Strömmar, och den här säsongen som vi börjar nu så ska vi som sagt tala om bön. Och jag älskar bön, det är så starkt, det är så fantastiskt. Och med mig idag och den här programserien nu så har jag med mig Christian och Johan och Jan. Välkomna hit. Tack så mycket. Så härligt att ha er här. Bröderna. Hey. Oh. Fan, böja sig över det här. Ja. Är det bra med er? Vi mår bra. Jajamän. Och ni tycker om bön? Ja, jag älskar det. Vi ska säga kort någonting om vilka ni är först. Vi börjar med dig, Christian. Mm. Jag heter Christian och bor just nu på Rallingsåskolan i Arneby. Mm. Och vad ska man säga? Om mig, jag är en älskad son till den högsta. Nog en rätt så glad, positiv människa och älskar människor. Yes. Det stämmer, skulle jag vilja påstå. Mm, tack. Och Johan? Ja, jag bor också på Rallingsåsgården, och det är svårt att berätta om sig själv, men jag älskar Guds ord och älskar bön. Mm. Jag älskar Jesus framförallt, helig ande, för Jesus har ju fått, jag har fått möta honom i mitt liv, och det är det som är grunden för allt annat. Mm. Amen. Mm. Och Jan, vad säger du om dig själv? Jag tror att du ska svara när du säger sånt. Ja. Man kan ju säga så här, jag bor i Sävsjö i alla fall i Småland. Och sen har jag jobbat för Herren i 40 år ungefär. En bra chef på många sätt och vis, kan man säga. Man får aldrig semester, men man kan få ledigt någon gång ibland. Ja, det är... Sen älskar han en också. Alltså. Så jag brukar säga att jag jobbar på hans tivoli. Håller på med lite sockervadd, alltså själavård, och sen så... brukar det vara peka rätt i bibelundervisning, och sen lite grann på virvelvindaren, helig andes kraft. Det är bra arbetsuppgifter. Ja, det är mycket bra chef. Härligt. Halleluja. Ja, så gott. Hörrni, vi ska tala om bön. Ja. Mm. Det är bra, va? Ja. Ja, det är nödvändigt. Det är nödvändigt. Och ändå bättre att be än att bara tala om det. Mm. Ja, amen. Vad tänker ni kort på, om jag säger bön, vad tänker ni på? Ja, jag skulle vilja säga det. Jag tänker framförallt på en relation. Mm. Det är en relation till Herren. Mm. Alltså, och bön är ett medel i den relationen. Alltså, mm. Att vi umgås med varandra och att på det sättet. Det kanske är något viktigaste, i alla fall för mig, viktigaste inslaget i bön på det sättet. Mm. Ja, men, vad tänker du på, Johan? Ja, jag tänker med relationen är ju det viktiga då. Och jag talade om det i ett tidigare program här, om att man kan komma in i prestation, och det har jag varit inne i, och det blir inte bra. Mm. Men när man får en relation med levande Gud och helig ande får vara med, jag vill poängtera det. För det var en som sa väldigt bra sak om det, att där helig ande är, där det är bön. Och där inte helig ande är, där är ingen sann bön. Och så beroendet av den helige ande, det tror jag är en grund för den här relationen med Gud. Och att Jesus får bli upphöjd, för det blir han när helig ande får vara med. Yes. Amen. Mm. Vi ska tala lite grann om bön, om det här programserien nu här. Så det är ganska många avsnitt om bön. Vi kommer ju plöja igenom olika ämnen. Amen. Både från kanske lite basics på ett sätt, men alltså fundamentals skulle jag säga snarare än basics. Yep. Mer fundament än enkelheter. Och, men sen också gå ganska djupt på djupare vatten också. Fast bra vatten. Så att säga. Så att... Men vad tänker ni är grunderna för bön? Grundstenar? Vad behöver jag med mig när jag ska börja be? Jag skulle säga att den här boken, Bibeln, Bibeln talar väldigt mycket om att vi ska be i enlighet med Guds vilja. Yes.
När vi ber enlighet med hans vilja, då ska vi få. Mm. Och jag tänker så att om man ska till exempel be något så måste man leva i ljuset också. Jag tänker på det här som står i Johannes 15. Så står det så här, Johannes 15 och vers 7. Så står det så här, om ni blir kvar i mig och mina ord blir kvar i er, så be om vad ni vill och ni ska få det. Mm. Och sen står det, min fader förhärligas när ni bär rik frukt och blir mina lärjungar. Liksom fadern har älskat mig, så har jag älskat er. Mm. Och jag tror att när vi ber som en grundsten utifrån den sanna läran, utifrån att känna fadern, känna Jesus, då tror jag också vi kommer be i enhet på ett helt annat sätt. Alltså, när man samtalar med den sanna bibliska Jesus, då blir det helt annorlunda. Mm. Så därför tror jag en grundsten är att vi får aldrig glömma boken, Bibeln. Eller annars blir det en subjektiv Jesus, min Jesus som jag tycker om. Mm. Men vi har alla en sann Jesus som den här boken presenterar. Amen. Så därför tror jag en grundbult är faktiskt Guds ord. Mm. Så viktigt. Mm. Jag bara, om jag tar Guds ord, jag bara älskar det här djuret också när man öppnar en bibel. Jag vet inte om det hörs nu så här, men alltså, jag har ingen dragkedja. Det har ingen det, men jag har det. Det har följt mig så länge, den här lilla permen, för att min bok är helt trasig liksom, min bibel. Mm. Jag har haft den utan vätska förut och den gick sönder liksom. Det här man öppnar liksom och så har, nu är det dags för bibeln. Ja, det bara känns så gött alltså. Ja, det är så bra. Men vad heter det? Hur skulle jag komma igång med min relation med Gud? Vad tänker du, Jan? Om jag har varit frälst i 2 veckor. Mm. Eller om jag har varit frälst i 50 år. Liksom bara känner att det är lite torrt just nu. Mm. Eller har varit torrt i 20 år. Mm. Jag vet inte vart man är. Men hur kommer jag igång med relation, en levande relation med Gud? Ja, då är alltså det enklaste sättet är att be att den helige ande ska komma in. Att man inbjuder den helige ande som gör också bönen levande. Yes. Så då blir det en levande relation till en levande Gud. Jag blir själv levande också. Mm. Det tror jag är det första steget. Den helige ande ger liv i relationen med Gud och bönen. Och det är ju när man ber att den helige ande ska komma in, så ber man att det är Herren som ska komma in igen. Mm. Och det är det som är själva basic. Yes. Och det missar, jag tror att man missar många gånger det. Bön, och det som Johan säger, det kan bli en prestation alltihopa det här. Va? Och det har att göra med att man inte ber att den helige ande ska till och med ta över bönen. Mm. Vad tycker ni, vad är skillnad med att be utan helige ande och att be med den helige ande? Är det en skillnad i det? Det är som natt och dag kan man säga. Utan helige ande kan det bli så, det blir så tungt, det blir så, man kommer nästan som i underläge när man ska be, och även när man ska försöka lovprisa Jesus, alltså det blir väldigt komplicerat. Men när den helige ande får vara med, han är ju hjälparen, han är bönens ande, sanningens ande, då hjälper han till, framförallt älskar helige ande att upphöja Jesus, det är ett tecken på att helige ande där, att Jesus blir upphöjd och prisad. Och sen att också då, han leder oss in så vi får ett hjärta för olika saker, och han är också noga med att han påminner oss i våra egna liv om saker och ting inte står rätt ställt, så att vi kan få göra upp med det. Och det är ju en relation som sagt, och det är återigen poängterat, en naturlig, levande relation med den levande guden. Att man får vara äkta och ärlig helt enkelt och vara som man är, inte försöka konstla till det, utan komma som man är. Verkligen. Amen. Och det blir så pressat också. Utan den helige ande så blir min bön pressad och krystad. Och liksom det blir skitnödigt, ärligt talat. Det kommer aldrig ge någon frukt. Det kommer bara bli jobbigt. Och till slut kommer bli, förr eller senare kommer bli väldigt ansträngande. Det blir det så. Men om jag frågar er, hur bjuder jag då in den helige ande i mitt liv? Om jag ska börja be. Christian, när du bjuder in den helige ande på morgon till exempel, eller när du nu gör det. Hur gör du? Jag skulle säga så här faktiskt, att Gud utmanade mig en gång och han sa så här: Christian, säg aldrig amen. Vadå? Jo, det är att om vi ser bönen som ett samtal, som ett ständigt pågående samtal, så har helige ande varit med mig även under natten. Amen. Så att det inte blir så här, okej, god morgon. Jag kan säga så här som i morse nu, god morgon helige ande liksom. Men han har varit med mig hela tiden, så det finns ett ständigt samtal. Det står ju att vi ska gå bedjande fram.
Amen. Så jag försöker lära mig att inte säga amen utan att amen. Säger jag amen på det. Nej men att ständigt faktiskt våga ja. Att jag har ett pågående samtal. Och jag skulle också säga att de som du känner som närmast, dina närmaste vänner, de kan du vara tyst med också. Ja. Så jag tänker många att jag är tyst med den heliga ande, det är ett pågående samtal. Mm. Halleluja. Om han är med så jag känner nu i natt när jag sov att när jag är på att somna liksom, eller också när jag vaknade upp så bara pågick det bön. Mm. Jag tar inte tungotal med munnen men jag bara kände hur det pulserade tungotal i min kropp, i mitt huvud, liksom, i min själ och ande så bara pulserade böner hela tiden och jag var helt igång liksom. Och Gud kan ju tala även på natten. På dagen. Så om bön inte bara när jag ska sitta och babbla utan jag lyssnar in också. Mm. Han talar till mig och på natten och när jag sover han kan komma i drömmar och visioner och syner mitt i natten. Jag tänker på också det som Jan sa det här liksom att bjuda in att jag tror att om vi inser att helig ande är igång hela tiden att bönen är igång samtal att snarare påminner oss alltså att bli medvetna om Gud att ständigt bli medveten om att helig ande är nära. Det tror jag vi behöver lära oss. Att och då kanske man säger som du säger bara, men helig ande tack för att du är här. Mm. Och att man bara nu börjar påminna om ännu gång att jag är ett samtal. Det är ju uppenbarelse och sinnets förnyelse egentligen. Uppenbarelse när liksom jag bara ser det naturliga liksom. Och så bara få se det som jag har med trons ögon. Okay, men Gud är ju här. Han är ju full kraft. Mitt han sinne får förnyas. Han bor i oss. Det är rätt mäktigt. Vad innebär det, John? Att han bor i oss? Ja. Det är det att... han är ständigt närvarande och bor i oss. Och det innebär ju att det är den helige ande som bor i oss och gör Jesus levande. Va? Det står ju i Johannes 7:37-39 står det så här att det ska bli en källa av friskt vatten som väljer dess inre. Så blir det med den helige ande. Va? Så att han håller på hela tiden. Och i Romarbrevet 8 står det, vi vet inte ens hur vi ska be. När vi inte vet hur vi ska be, då ber anden i oss så som Herren vill för de utvalda. Va? Det är ju helt fantastiskt om man tänker efter. Jämt och ständigt pågår detta. Va? Så jag brukar på morgon säga då, god morgon helige ande. Va? Och det gör jag därför att det är samma sak som, jag är ju gift med min fru. Det brukar ju vara så. Därför måste jag ju säga god morgon till henne också. Va? Men jag är ju fortfarande gift, även om jag inte sa god morgon. Va? Och det är på ett liknande sätt med Herren. Jag måste säga god morgon till honom också. Varför det? Ja, men det här är en som älskar mig. Och är hemskt om inte jag hälsar på honom. Alltså, så ser jag det. Så bra. Vad är det mäktigaste bön, hörni? Vad sa du nu? Att... vad är det mäktigaste i bön? Mäktigaste? Det är väl, som jag får säga, det är ju Guds närvaro som är det underbaraste. Och det kommer ju på olika sätt. Alltså. Men när Gud är närvarande, då känns det som att allting kan hända. Och bönerna når fram. Även om jag sitter här så kan jag be för saker på andra sidan jordklotet. Och det är ju ingenting man kan ta sig. Det är ingenting vi kan pressa fram, utan... det handlar om att vi får ödmjuka oss inför Gud och göra det på Guds villkor, inbjuda Gud. Och även då om det är sak och ting, varför är det stängt? Varför är det inte öppet? Att man får fråga Gud, rannsaka mig om det är någonting i mitt liv så att jag kan få be om förlåtelse och lämna det. Och ibland handlar det bara om att vi får varva ner lite, ge det tid. För vi kan vara så uppstressade och så här. Och, men att vi bara får vara med Gud, lugna ner oss och börja få... målet är att man kan leva i ständig bön då, men, och alltid ha den här relationen med Gud. Men tyvärr fungerar det inte så för mig i alla fall i praktiken. Utan man får hitta de här stunderna där man får varva ner och på nytt fokusera. Vad är det mitt liv handlar om? Det handlar om Jesus. Det handlar om att få leva med, i den här relationen med en Gud som älskar mig. Som älskar mig så oerhört högt. Och det tycker jag är det mäktigaste just med närvaron av Gud och... och få lära känna honom när Gud kommer också på olika sätt. Det är ju inte bara på ett sätt utan han kan komma på många olika sätt. Och den här spänningen då, den här överraskningen och det här att man, ja, att det blir på riktigt, det blir verkligt. Det är väl det som jag tycker är mäktigt då, att det är väldigt fascinerande. Man tröttnar inte på det då för det är nytt, fräscht. Det är stort. Tänker du Christian?
En av de mäktigaste sakerna det är när man får tag i barnaskapets ande. Yes. Vad är det? Barnaskapets ande det är bland annat som står i Bibeln att det står att vi ropar Abba fader. Mm. Abba betyder liksom pappa. Att vi inser att han är att allt kommer tillbaka i en relation mellan far och son. Och att vi får kliva in i den relationen som Jesus och fadern hade. Mm. Det får vi också ha med fadern. Liksom. Mm. Och det jag tror att när vi blir som barn, att jag är en son och jag får bara älska Jesus och jag får hänga med honom och vara ärlig med honom. Det blir helt annorlunda. Mm. För då försöker jag inte förtjäna kärlek, då försöker jag inte pressa fram i bön. Mm. Utan jag ber utifrån identitet. Yes. Jag ber att jag är en son, jag är ett barn som älskar pappa och han älskar mig. Mm. Och det står så här också med den förlorade sonen. Så säger ju fadern till den här sonen att hemma, men allt mitt är ditt. Mm. Liksom. Och vi måste förstå det att vi är söner. Amen. Och att vi har tillgång till all himmelsk välsignelse, står det i ordet också. Mm. Och när vi börjar förstå det, då tror jag bönen blir fantastisk på ett helt annat sätt. Och det är alltså att förstå, det är alltså alla vet, alltså, är du har varit kristen lite grann så vet du ju det. Mm. Men ändå kan man gå i någon sorts barnlöshetsande eller liksom tank, alltså att min själ, alltså att jag går runt som om jag vore barn, föräldralös liksom. Mm. Fast jag ändå vet teologiskt, jag vet i Bibeln vad som står. Mm. Alltså vi får fatt i det här, det är så viktigt. Mm. Kommer att förvandla min värld. Mm. Amen. Ja, på tal om mäktigt. Alltså, det här är ju... eftersom jag... han har varit med mig. Jag vet inte hur mycket jag har varit med honom. Alltså, med Herren. Men i alla fall, han har varit med hela tiden. Det var en dag för några år sedan. Va, så fick jag för mig att jag hade så mycket att göra på dagen. Man kan ju få för sig sånt där. Det är mest inbildningssjuka, men så är det hos människor. Så att det blev ingen bön. Mm. Och sen på eftermiddag tänkte jag, det är någonting som saknas. Alltså det är någonting som inte stämmer. Jag tänkte, vad är det för någonting? Så jag sa att det här, jag upplevde att det inte stämmer. Då säger han till mig så här, jag har saknat dig hela dagen. Wow. Och då förstår man. Men kära någon, det är ju inte klokt. Den allsmäktige har saknat mig. Och jag tänkte, så jag fick ju be om förlåtelse. Va? Mm. Att jag inte hade varit med honom på morgonen. För han hade förväntningar på mig att jag skulle vara med honom. Va? Och så säger han, jag har saknat dig hela dagen, Jan. Mm. Det var mäktigt. Det var så här, jag visste inte vad jag skulle ta vägen. Alltså, när han säger, jag har saknat dig. På det viset. Jag tror att det här gäller alla människor. Va? Ja, visst. Mm. Det gäller... vem som helst. Mm. Det är på det sättet. Ja. Alltså att vi vet om det här när vi går in i bön. Mm. Ja. Så viktigt. Det kommer förändra och förvandla mitt liv. Alltså. Mm. Mm. Och det kommer förändra mitt ingångsvärde när jag går in och nu ska jag be. Liksom. Ja. Mm. Varför börjar jag be? Mm. Vad tänker jag på? Vad har jag för syfte när jag börjar gå in? Är det för att jag ska bara göra någonting som en kristen gör? Eller för att han har saknat mig? Att jag får umgås med honom? Det är ju så fantastiskt. Mm. Mm. Alltså bön är ju fantastiskt egentligen. Inte bara att det är tre bokstäver på svenska så här, som är lite trista. Så här, men det är nog mäktigt. Ja, och vi föds in i det. När jag blir frälst, när jag blir döpt, när jag blir på nytt född så blir jag född in i en relation med en levande Gud. Mm. Får en direkt kontakt med han som är helig. Och när jag ber så kommer jag in för tronen. Jag sitter inte bara kvar på jorden. I anden så förs jag rätt inför tronen. Ja, det är där min bön pågår. Mm. Och det står i Uppenbarelseboken hur Johannes får ju se hur det går upp rökelseskålar. Mm. Och det är de heligas böner som är där. Och till och med sparas. Och, jag vet inte vart det står, för jag bara kom på det nu. Det är här, 50 kapitlet. Det är 50 kapitlet, halleluja. Men det är mäktiga också. Alltså, förutom att vi får ha relation med Jesus och det är det största egentligen, men det står ju också hur de här bönerna de ska ju, som är samlade i de här skålarna, de ska ju förmeras. Jag vet inte hur det står här, jag måste hitta det första kapitlet, men det ska ju liksom Jesus, vart var det jag stod? Ja, men sak samma nästan. Men alltså
ja, nu hittar jag det verkligen inte, men det ligger ju här någonstans. Mm. Men alltså, skålarna förs ju upp, va? Och sen så fördubblas liksom röken från himlen. Så att varje bön som vi har bett, den kommer ju fördubblas från, av änglarna här, liksom, eller hur det står. Ja, ah, jag måste verkligen hitta det. Ja. De hade... Ja, det är ju, finns ju på två städer, tror jag. Men det står så, vi kan hitta det själv i Uppenbarelseboken. Mm. Så mäktigt, det är så mäktigt. Mm. Halleluja. Men alltså, jag är inför tronen när jag ber. Jag kliver in i det himmelska. Mm. Jag, och när Jesus står inför Pilatus och säger, alltså, och Pilatus frågar så här, okej, Jesus, är du kung? Då säger Jesus att mitt rike är inte av denna världen. Mm. Alltså när jag ber så är det, ber jag inte av denna världen, utan jag kliver in i Guds rike. Mm. Utifrån hans naturlagar. Jag umgås med honom som är en levande Gud som har frälst mig, som älskar mig, som saknar mig. Mm. Och så får jag agera. Om jag ber för någonting, så ber jag inte för någonting utifrån min världs naturlagar, utan jag kliver in i det som är Guds rike. Mm. Och där hans himmelska, så att säga, naturlagar gäller. Mm. Där Gud griper in med verklighet och kraft in i den här världen. Mm. Ja, det är bara så starkt. Mm. Halleluja. Jag vill bara tillägga en sak där om, alltså det är ju en paradox, alltså att det är, som jag står upp för, det att bönen är det mest underbara som finns, just närvaron av Gud själv när han kommer och möter oss. Och när väl Gud är där och helig ande är där och man är själv inför Gud. Alltså, det är enkelt. Man ser saker så tydligt. Det blir som ett ljus, ett starkt ljus. Och man är inte alltid så jättestarkt. Det är olika det också. Men det blir lättare att förstå saker och ting. Och man är sig själv. Man kan vara som man är. Men samtidigt när det är sagt så är det också en väldig kamp om bönen. Alltså det är inte alltid det upplevs. Det kan vara tusen saker som hindrar en från att vara inför Gud. Att som distraherar en, som får en bort ifrån detta. Och att man också kan be, att det, som jag nämnde då, med prestation. Man kan komma in på sidospår och man kan... Mm. Det kan vara en kamp om det. Mm. Och det är ju en styrka då att också ha en gemenskap i bönen. Mm. Det har hjälpt mig mycket att man kan be ihop med andra människor. Mm. Mm. För då kan man ju hjälpa varandra framåt och man kan stå tillsammans. Mm. Och då kan också ens personliga relation med Gud också, det blir en växelverkan. Mm. När jag själv har en relation med Gud och sen i tillägg umgås med andra människor som ber, då kan man tillsammans också få uppleva ändå mer av vem Gud är och stå tillsammans i böner då, som man kanske inte känner att det blir för tungt för mig att be för det här själv. Mm. Men man kan stå med i något vi kommer prata om kanske mer med bönekamp för olika saker. Definitivt. Längre fram. Vi kommer gå igenom olika saker. Ja, jobbiga och det bra och det starka. Och det jobbiga, hur vi vänder till kraft. Ja, och alla de här olika bitarna ska vi gå igenom. Så du får med en rejäl böneskola ska vi dra igenom den här avsnittet. Sen är det också så att jag tror det är viktigt att tillägga att vi, det är en personlig Gud vi har med att göra. Va? Och han så behandlar oss också på ett personligt sätt, eftersom vi är personer var och en. Mm. Och han gör det på olika sätt också. Va? Så att man inte tror att man kan ha en agenda hur han... Vilken relation nu den ska se ut. Så här ska den se ut. Då blir det falskt. Mm. För att han behandlar oss olika. Va? Om jag bara tittar lite på mitt eget böneliv, så är det ju hela tiden samtal med honom. Va? Yes. Om saker och ting. Om saker och det han berättar det ena efter det andra och så här. Va? Mm. Jag tror inte att han gör det med alla. Har jag kommit på. Jag tror att det var så i början. Att han behandlade alla på samma sätt. Va? Men han gör inte han det. Gör inte det. Och det gjorde mig lite för konfunderad. Vad handlar det här om egentligen? Va? Men då säger han, det är så, va? Jag älskar allihopa lika mycket, men jag behandlar människor olika. Va? Mm. Och det har utifrån också kallelser att göra. Mm. Och tjänster och gåvor som man har fått av honom, så gör han på olika sätt. Mm. Så jag tror det är viktigt att poängtera om saker, så man sitter och jämför sig med var och en, hur det ser ut och inte ser ut. Och bön kan också vara att jag har varit tyst. Inte att bara sitter och har en stilla bön och inte gör någonting och är helt död. Men att jag bara sitter och njuter av hans närvaro. Absolut. Mm. Ja, bön är så mycket mer. Hörrni, vi måste faktiskt sluta nu det här programmet. Ja.
Men det kommer bli några fler program. Ja. Så tack att ni var här och tack att du har följt med. Mm. Jag vill uppmuntra dig nu att verkligen ta vara på det här och den här veckan som kommer nu tills nästa avsnitt att du tar och jag vill utmana dig att ta mer tid i bön och börja försöka njuta av Herrens närvaro. Ja, amen. Vila vem han är, vem du är i honom och att han är god mot dig. Och be Gud att hjälpa dig att upptäcka bara gåvan, kraften, livet i bönen. Bjud in den heliga Ande i ditt liv varje dag. Hör du, Gud välsigne dig. Ha det bra så ses vi nästa vecka. Mm.